Hjertelig velkommen til denne påskevandringen i ord og toner. Vi følger hendelsen i Jerusalem ifra Jesus rir inn på et esel til han blir arrestert i Getsemanehagen natt til langfredag. När de närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget sände Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: Gå in i byn där framför er. Där ska ni genast finna en åsna som står bunden med ett föl bredvid sig. Ta loss dem och led dem till mig. Och om någon säger något till er ska ni svara: Herren behöver dem. Och han ska strax skicka iväg dem. Detta hände för att det som var sagt genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion: Se, din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna, på en arbetsåsnas föl. Lärjungarna gav sig iväg och gjorde som Jesus hade befallt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem, och han satt upp. Den stora folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde på vägen. Och folket, både de som gick före honom och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son! Välsignad är han som kommer i Herrens namn. Hosianna i höjden. När han drog in i Jerusalem kom hela staden i rörelse, och man frågade: Vem är han? Folket svarade: Det är profeten Jesus från Nasaret i Galileen. Din är äran, din är äran.
På första dagen, i det osyrade brödets högtid, kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: "Var vill du att vi gör i ordning så att du kan äta påskalammet?" Han svarade: "Gå in i staden till den och den och säg till honom: Mästaren säger, min stund är nära. Jag vill äta påskalammet hos dig med mina lärjungar." Lärjungarna gjorde som Jesus hade befallt dem och gjorde i ordning påskalammet. På kvällen låg Jesus till bords med de 12. Medan de åt, sa han: "Jag säger er sanningen. En av er kommer att förråda mig." Då blev de djupt bedrövade och började fråga honom en efter en: "Det är väl inte jag, Herre?" Han svarade: "Den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bättre för den människan att aldrig ha blivit född." Judas, han som skulle förråda honom, sa: "Rabbi, det är väl inte jag?" Jesus svarade: "Du har själv sagt det." Medan de åt, tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: "Tag och ät. Detta är min kropp." Och han tog en bägare, tackade Gud och gav åt dem och sa: "Drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, från denna stund ska jag inte dricka vinstockens frukt förrän den dag jag dricker det nytt med er i min fars rike." När de sedan hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Då sa Jesus till dem: "I natt kommer ni alla att överge mig. Det står skrivet, jag ska slå herden och fåren i jorden ska skingras. Men när jag har uppstått ska jag gå före er till Galileen." Petrus svarade honom: "Även om alla andra överger dig så ska jag aldrig överge dig." Jesus sa till honom: "Jag säger dig sanningen. I natt, innan tuppen gal, kommer du att förneka mig 3 gånger. Petrus svarade honom: "Även om jag måste dö med dig ska jag aldrig förneka dig." Samma sak sa alla de andra lärjungarna. Solen går ner i Jerusalem. Ljuden från gatorna försvinner. Men från tak och balkong hörs en sång om Guds stora under. 12 unge män runt ett deckarbord. Jesus har glädat sig till att sjå dig och få vara i land och ge dig mat för han snart ska gå från dig. Kom, ta emot dig. Som du är. Kom och sätt dig ner och vila. Jesus vill möta dig här. Männen
som snart ska ske, vet vem som honom ska förråda, bjuder han alla till bord, för i sitt blod har han visat oss nåden. Kom, ta Sedan gick Jesus med dem till en plats som kallas Getsemane. Och han sa till lärjungarna, sätt er här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner och han greps av sorg och ångest och sa till dem, min själ är djupt bedrövad till döds. Stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre fram, föll ner på sitt ansikte och bad, min far, om det är möjligt så låt den här bägaren gå förbi mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Han kom tillbaka till lärjungarna och fann att de sov. Då sa han till Petrus, så ni kunde inte vaka en enda timme med mig. Vaka och be att ni inte kommer i frestelse. Anden är villig, men köttet är svagt. Sen gick han bort för andra gången och bad, min far, om den inte kan gå förbi mig utan jag måste dricka den, så ske din vilja. Han kom tillbaka och fann återigen att de sov, för deras ögon var tunga av sömn. Då lämnade han dem och gick åter bort och bad för tredje gången. Med samma ord igen. Hur länge ska du glömma mig, Herre? Hur länge ska du dölja ditt ansikte?
glömma mig, Herre. Hur länge ska du dölja ditt ansikte? Hur länge ska tankarna måla? Mitt hjärta ängslas dag efter dag. Hjärta ska jubla över din hjälp. Jag vill sjunga till Herrens ära, ty han är god mot mig. Sedan gick han till lärjungarna och sa till dem: sover ni fortfarande och vilar er? Nu är stunden här då människosonen utlämnas i syndares händer. Res på er, nu går vi. Han som förråder mig är här. Medan han ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en stor folkhop med svärd och påkar från översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade gett dem ett tecken och sagt: den jag kysser är det. Grip honom. Och han gick genast fram till Jesus och sa: var hälsad, rabbi, och kysste honom. Jesus sa till honom: min vän, är det därför du är här? Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. Ett sällskapsdjur i fångenskap hos oss.
visste inte vad vi gjorde. Förlåt oss. Vi såg ju inte det vi borde. Förlåt oss. Kom, visa oss. Petrus satt ute på gården. En tjänsteflicka kom fram till honom och sa: "Du var också med Jesus från Galileen." Men han nekade inför alla och sa: "Jag vet inte vad du pratar om." Han gick ut i porten och en annan tjänsteflicka såg honom och sa till dem som var där: "Han där var med Jesus från Nasaret." Han nekade igen och svor på det: "Jag känner inte den mannen." Strax därefter kom de som stod där fram till Petrus och sa: "Visste du också en av dem? Din dialekt avslöjar dig." Då började han förbanna och svära: "Jag känner inte den mannen." Och strax gol tuppen. Då kom Petrus ihåg de ord som Jesus hade sagt: "Innan tuppen gal ska du förneka mig 3 gånger. Och han gick ut och grät bittert. Tidigt på morgonen tog alla överste prästerna och folkets äldste sitt beslut att de skulle döda Jesus. De band honom, förde bort honom och utlämnade honom till Pilatus, ståthållaren. Han stansade när andra gick förbi. Han lyttade där ingen hade tid. Han vrängde gamla tankesätt om skyld och dom. I templet stod han fram med bokrullen i hand och
som Jesaja talar om. Det var för oss att han kom. Det var för oss att han offrade sitt liv. Det var för dig, det var för mig. Det var för oss att han kom. De dömde där ingen urätt var. De hånade men utan att få svar. För han som hang på korset var sann och god. Om smärten brann som ill, då döden stramar till, så visste han att vära vill frälsas med hans blod. Det var för